God morgon, söndag morgon. Klockan är 7:05, det är dags för förra möte igen. Jag var hemma vid 1:30 igår. Men festen gick bra. Så det var kul. Så sjukt taggad nu. Nu måste vi gå, annars kommer vi för sent. Kör vi idag också. Frukostintagen, man är så jävla mätt i magen. Så nu är det 9:40 som vi ska stå linade och ut och känna lite på bilen. Men det ska inte vara några problem idag. Den är gogö fint. Håller vi tummarna på i alla fall. Warm-upen gjord, bara kände ut, prova lite nya spårval och sånt där. Kändes skitbra, bilen går fantastiskt. Så la ett halva tackvarv, bara försöka få lite fart på det, en 11. Så typ, fan, då fanns det mycket kvar, då satsade jag ingenting egentligen. Utan bara försökte få flyt i körning. Så, ja, det är intressant, man har mycket att lära. Fy fan, vilken amatör man är i det stora hela. Så, ja. Men nu är det 11:15 som gäller. Pigga och glada. Men kolla här, den håller ju fan högt. Vad är, har någon dragit säkring där eller? Har inget fram? Nej. Tvåan eller? Thank you.
lite strul när vi skulle ut på Q1. Det blev en bärgning. Jag hade fläktarna på. Bilen tvär död när vi väl skulle iväg. Fick bli indragen till depån. Eller in i depåområdet. Startkoppla igång den. Och sen ut och köra. Och sen så lyckades jag smiska dit en 9-6. Så det känns jättebra. Bilen går fan riktigt, riktigt bra. Men jag var lite frustrerad. Det var lite för mycket karatekörning kanske. Men nu ska vi dra och käka. Och ni får haka på dit, tycker jag. Okej, hur ska vi summera Q2 då? Vi fick ett varv fritt, nästan. Brottades lite på mållinjen där för att få min tid. Det blev 1.10. Gled om. I och med att jag körde om de typ på mållinjen. Bromsade på mig, skapade rökbildning i bilen. Efter det så körde en Porsche av. Då gick jag in i depån och väntade, kollade däcktryck. Sen ställde vi upp i fast lane för att glida på igen. Porschen ställde sig framför. Porschen började göra någonting annat, och när vi släpper på då står jag inblockad. Så när jag väl hade tagit mig förbi så missar jag med 4 sekunder för att kunna komma ut på ett till attackvarv. Ja, en bra summering på Q2. Men nu har vi... Det där är vatten under broarna. Alla vi är sams nu. Jag och min ilska. Så nu ska vi köra Q3 och sen blir det superlapsfinal. Bilen är redo för finalen. Nu är det superlapsfinal. Johan är nyss ute på Q3, men ingenting speciellt hände. Jag körde en 10 tid. Så att, ja. Börjar känna mig ganska bekväm där, men jag tyckte att det var halt. Jag vet inte om det är mycket skit på banan eller vad. Som sagt, nu är det dags för final om en halvtimme. Så nu sitter vi och laddar våra batterier här. Nu ska vi gå och kolla in våran konkurrent här i finalen. Kanske ska rycka någon tändspol eller någon skit. Sabotera. Hur går det? Ska inte komma nu när jag ser en massa olja. Känns det bra? Ja, det gör faktiskt det. Jävlar, det är dags för ett superlevsfinal. Shoes fresh like an apple of a tree. Red ones costing me like 15k rupees. Dark gloomy days, needs to have adamancy. Took a long time to get back into this reality. Back to those days. I was running in one place. Nu är det dags för final. Ska vi studsa i bilen här och göra det bästa av varvet någonsin. Häng med. Medan vi sitter och väntar på att jag ska ut här på mitt attackvarv, så tänkte jag förklara begreppet superlaps. Det är alltså ett varv ut som uppvärmning. När du kommer runt ett varv så går du på ett attackvarv, och sen efter det så kyler du ett varv och sen går du av. Så att du har liksom en chans att sätta en bra tid, och det är den tiden som gäller. Det spelar ingen roll om du har kört som hela chef hela dagen, utan allt kommer ner till det här varvet nu. Därför är det jävligt viktigt att sätta ett okej varv. Och mitt mål var ju nu att sätta personbästa.
Så nu kikar vi hur det gick. Linus nu då som ska försöka bygga tempo i sina slicks. Ja, han som både tappar som barn och vuxen. Då fick vi just veta att Per har alltså en Clio V6 motor i den där rörhögen. 160 häst. Ja. Ja. Linus har satt ett bra varv på väg ut genom sista kurvorna nu. Vi ser vad han säger när han kliver på fullt. Där är det betydligt mer än 260 hästar. Jag tror det. 750 något här. Något sånt där. Mm. Gammal Volvo 5 som är uppskrämd ordentligt. Ja. Konverterat till bakhjulsdrift. Och en cellhållare med MPG-låda. Mm, mycket godis i den bilen. Gammal rallycrossbygge faktiskt, nu ska vi se. Han, ja, tycker han har satt ett bra varv hittills. Ingen bromsning till IS. Han har inte lika bra, eller lika hög hastighet genom kurvan som Perry hade. Nej. Men det kan han nog ta igen med accelerationen i den här lilla busbilen. Ja, det är kort hjulbas. Ja, bra spår genom vänstern, vilket gör att han kommer in väldigt bra i sista böj också. Mitt ute på banan är hårt snabbt hit för honom. Jag kan ha fel, men... Ja, tajt och fint utgången. Jag tror att han kör nog inte sin snabbaste tid för dagen. Ja. 1.09.57. Kolla listan. Jag kollade listan. Och det var faktiskt den snabbaste tiden idag. Det var den snabbaste idag. Ja, ah, men det är bra jobbat. Det är så jävla duktiga på det här. Strålande Linus. I ett decimerat startfält i klasserna på slicks var Niklas Majsar i seger i Pro Mode med sin 240 värd att nämna här före Linus Brostedts Ford Fiesta. I Unlimited tog Per Johansson sin första seger. Tack alla som har följt oss genom säsongen och vi avslutar med den här härliga pommackvaskningen där även alla funktionärer tackades av. Du hittar alla resultat, varvtider och den totala poängtabellen för serien på seriens hemsida. Nu är klockan typ 8 och vi har precis kommit till garaget. Woho! Nu ska pärlan av. För att summera då. Tycker du det har gått bra? Det har gått bra. Är ni nöjda boys?
Tycker du att det gick det bra nu? Ja, ja det har gått jättebra. Jag var besviken på början som körde följebil alltså. Han körde en sakta, det gick inte. Man ska hålla fullt tydligen. Man får inte, man måste hålla 200 km i timmen på väg hem från tävling också. Det är det viktigaste. Vet. Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever med dig. Kalla mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn. Ja, du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn. Ja, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det irrationell. Det vet jag.